folkkära artister någonsin skulle jag vilja säga. Barbro Svensson. Som, ja visst. Hon gick ju bort, hon gick ifrån oss ett kort tag sedan. Och ja, det blev nästan som landsorg, hörni. Hon var så oerhört populär och betydde så mycket för så många. Hela svenska folket sörjde sin lillbabs. Och mina barn sörjde sin fantastiska, kärleksfulla morbror. Hon var verkligen speciell, Barbro. Jag kan berätta egentligen hur många historier som helst om henne, men kanske mest de här historierna då ifrån när man själv har varit ute och spelat. Det kommer alltid, och har alltid kommit fram någon och sagt: hälsa Barbro! De hade alltid någon, fanns alltid någon som hade en historia att berätta. Och Barbro var ju sån att hon såg alla och kom ihåg alla. Ja, hon var fantastisk. Jag tror att det kanske är mest så här jag minns det. Hon kunde vara vacker eller fin, som röd av rodnad eller blind. Hör min belöning, är då min vin jag har kvar. Hon var mjuk och varm som sommarkyl, som ett höstregn, som en vind. Och hundratusentals små ting som kom ur hjärtat när hon låg. Hon kunde vara vatten, öm som vin, ett drama mitt i komedi. Hon vände dag till en glädje ifrån gråt. Hon som rörde djupet av min själ, som ville alla människor väl, gick sedan undan vid ett gräl för att viska tyst: förlåt. Nu finns det ingen här som hon.
allting som Barbro älskade så var det musik och sång och dans. Så nu fortsätter vi. Mendes! Och